Välkomna till en ny vlogg. Det är fredag. Äntligen fredag. Och jag är fruktansvärt trött idag. Det var en halvdålig natt med Malte. Jag ska inte skylla allting på stackars Malte, utan jag också somnar för sent. Jag tycker att det är så skönt med den där egentiden på kvällen. Att liksom... det blir, man sätter på en serie och så blir det ett avsnitt till och ett avsnitt till. Så allt är inte hans fel. Och sen så, alltså jag vet inte om jag har förklarat våran sovsituation här hemma. Men för de som har följt oss så vet ju ni att vi, Ella vill liksom inte sova själv. Och vi har liksom inte fått till det riktigt, så att sovsituationen ser ut som så. Att vi nattar Ella i hennes rum, hennes säng. Och det går liksom jättebra. Och nu, peppa peppar, så vaknar inte hon längre 50 och 11 gånger varje kväll. Utan hon sover liksom hela kvällen. Och när vi ska sova, då går Marcus och lägger sig i hennes rum och sover där inne med henne. Så vi har ju faktiskt inte på väldigt länge testat hur länge hon skulle sova om han inte gick och la sig. Alltså, om hon skulle sova nästan hela natten själv eller liksom... hur det skulle gå. Vi har inte provat det. Men han sover där med henne. Och jag sover i vårt sovrum med Malte. För att jag vill inte sova med... alltså Ella kan ju inte sova själv. Och jag vill inte ha alla i samma rum nu. För han är fortfarande så liten. Och liksom det ammas på nätterna. Det byts bajsblöja. Och jag kommer bara störa dem också. Och känna mig stressad. Så vi är separata sovrum ett tag nu. Och på morgnarna då när Marcus åker till jobbet. Vid... alltså han går upp... 6:15 typ, då kommer han in med Ella till mig, bär han liksom in henne och oftast somnar hon om eller typ vaknar inte ens. Och så sover vi tills vi behöver gå upp runt 7:30, men i morse så ville hon gå upp direkt då, vid 6:30 typ. Så jag är lite trött på grund av det också, och sen hade vi en tuff morgon, alltså en väldigt tuff morgon. Ella är ju inne i någon fas nu. Jag har för mig att jag pratade om det här i förra vloggen, att det är mycket liksom utbrott och så, och jag tror att det är lite en kombination av diverse saker. Dels förändringen hemma, att hon har börjat förstå nu, alltså liksom allt det ska vara här. Dels är det väl någon slags så här 2,5, jag har för mig att det finns någon, alltså en fas där runt 2,5-3 år liksom. Så hon kanske är i den, och sen har de också gjort lite förändringar på förskolan. Så att det är, liksom, det är lite fler pedagoger och hon är på två olika avdelningar. Alltså jag vet inte om det kan påverka, men kanske. Så att det är liksom mycket som händer nu. Men hon hade världens utbrott nu i morse. Så det, ja. Det är tufft, men det är otroligt skönt, måste jag faktiskt säga. Att hon får gå på förskolan. Att liksom hon och jag får den här pausen. Där vi kan ladda om, hon får ha kul, jag får chilla och ladda batterierna lite. Och ja, vi får lite tid ifrån varandra. För jag saknar ju henne när hon är där liksom. Hur som helst, fredag och det är skönt. Att liksom vi har helg och familjen får vara samlade. Så att jag håller på att göra mig i ordning. För att jag ska åka till stan. Jag ska på fotvård. Som jag gör. Typ varannan månad. För att jag har lite problem med mina tånaglar. Så då brukar jag åka och göra det. Få dem filade och fixade typ. Och sen ska jag... där i våran stad så har de någon slags ombyggnadsrea på Jysk. Alltså tydligen en ganska stor rea. Så jag ska plocka upp mamma, så hon ska ha Malte lite där i väntrummet när jag gör fotvård. Och sen ska hon följa med mig. Så ska vi gå in på Jysk och kolla om de har lite grejer till vårt framsida badrum. Jag tänkte att vi kan passa på, alltså det såg ut som att det var så här handdukar för 20 spänn typ. Jag tänkte att vi ska passa på att köpa lite sånt om de ändå har rea. Och sen vill jag in på Dollarstore. Jag har sett att de har otroliga nyheter. Med typ muggar och sånt. Så att jag vill bara in där och titta lite. Och sen funderar jag faktiskt på att köpa 2 stycken. Ja men typ
vintertujor i kruka som jag ska plantera ut. Så att nu kan man ha lite spindelväv i under Halloween och sen kan man ha en ljusling och lite så när det blir liksom till vintern. Ja. Så vi ska helt enkelt kika runt lite. Jag. Och sen så när Marcus och Ella är hemma så ska vi ha en liten utedag. Vi ska täcka alla utemöbler, vi har inte gjort det än. Så vi ska väl kanske eventuellt göra rent dem lite, täcka dem med press. Vi har liksom inte plats att få in dem någonstans, vi kan inte ha dem inomhus. Men vi ska täcka dem med press och så, ställa ihop dem liksom i en hög eller vad man ska säga. Ja men ta in grill, ta in den här... slangvindan, vattenslangvindan, för den ska ju helst, jag tror att den klarar frost, men jag tänker att det är bra att ta in den ändå så att den inte fryser. Ja, och så fixa lite helt enkelt, och då tänkte jag att jag ska passa på att kanske plantera de här tujorna jag eventuellt köper och rensa lite ogräs, alltså bland plattorna och så. Så vi ska ha liksom en liten utedag. Och sen våra nya fredagstradition är att vi har fredagsmys varje kväll. Alltså det är den bästa, mysigaste traditionen vi har börjat med. Och Ella älskar den också. Mm. Så nu har jag fått på mig ett ansikte här. Och ska bara byta om. Tänker jag. Och sen måste vi åka. Välkomna till en ny vlogg. Igen. Alltså gud, klockan 4. Jag vet inte riktigt vad som hände, men pappa åkte hämta Ella istället. Så jag och mamma var ganska länge i stan. Jag tänkte bara skulle visa lite vad vi köpte. Vi var inne på Dollarstore en sväng. Då köpte jag den här lilla lyktan. Kostade 40 spänn typ. Bara så. Jag tror att det är, det kan vara en timer, så jag ska ha den vid entrén, för vi har ingen lykta kvar. Och sen hade de 40%, nej 25% på allt Halloween-pynt på Dollarstore. Men jag köpte bara det här spindelnät med spindlar och det här skelettet som jag ska hänga vid entrén där ute. Så inte så mycket mer än så. Men på Jysk så var det ju ombyggnationsrea. Dels köpte jag, det här var inte på rea, men det här var en sån här vaxduk som är väldigt tunn och lätt att bara vika ihop så här. Som jag ska ha och lägga på köksbordet sånt när Ella målar med vattenfärg och så. Och jag tänker att då kan hon även lägga ut det på golvet och så kan hon liksom ställa på golvet och måla med vattenfärg också. Men sen det som jag skulle köpa var ju badrumsgrejer. Jag hittade ingen... Jag väntar med tvålpump och lite sånt, för jag kände att jag vill nog vänta tills badrummet är helt klart innan jag bestämmer mig för det. Men jag köpte en badrumsmatta som jag tyckte var väldigt fin. Den är randig och så har den fransar och är liksom, ni ser, så här bullig. Den var jättefin och dels är den lite beigevit, gräddvit och så är det svart i den. Och vi ska ju ha svarta detaljer i badrummet. Och så gillar jag att vara fransad, det blir lite så där vardagsrumskänsla, mysig känsla. Sen köpte jag två uppsättningar av handdukar. Då köpte jag dels en brun variant. Så då köpte jag alltså 4 handhanddukar och 2 badlakan. Och alltså det var så här, handhanddukarna kostade typ 20 spänn. Och badlakanen typ 40-50, alltså det var väldigt bra rabatt. Och sen den andra uppsättningen var
typ lite gräddvita ribbade typ. Så det var det jag köpte. Men det var ju superlyckligt. Jag är så taggad på de här badrumsgrejerna. Det kommer bli så fint. Och det här har jag velat ha så länge. Så jag är så glad att jag äntligen hittade den. Marcus är ute med Ella. Och typ klipper gräset och lite så. För vi har ju utedag, skulle ha utedag idag. Men han har typ gjort det mesta när jag var borta så länge. Och i och med att Ella var med pappa. Så han har börjat täcka ut möbler och lite sånt. Så nu är de ute och klipper gräset. Och sen ska vi fixa lite vid... stora fina entrén. För att jag köpte faktiskt en... Ja, men jag köpte på Blomstallet en sån här tuja typ. Och ljung. Så jag ska plantera lite. Vi får se om vi hinner det idag. För det blir ju mörkt ganska fort nu. Eller vi ska göra det imorgon. Och sen tänkte jag att vi skulle göra en häxa vid entrén också. Men jag kan inte vara ute nu på en gång. För Malte har inte ätit på ganska länge nu. Han har sovit väldigt länge nu. Så han, det är bara en tidsfråga innan han vaknar och vill ha mat. Så därför vågar jag liksom inte ge mig ut med dem nu. Utan jag väntar här tills han tjoar till. Vi ska se, jag ska försöka få igång den här lyktan. Time, frågan är om det står på den här hur länge. Okej, timern är då tänd. Ja, det är tänd i 6 timmar från att man startar den och sen tänds den igen då. Samma tid dagen efter. Det är nice. Så då tänker jag att man kanske vill tända den vid... Ja. Vad blir det? 6 kanske. Just nu. Sen när det blir ännu mörkare tidigare. Typ när vi ställt om klockan. Då vill man nästan att den tänds redan vid 4. Oj. Vad den blir... det syns inte i... kameran, men gud vad dåligt. Men den lyser typ rött. Ja, det är ju... var ju också billigt. Nej men... det syns verkligen inte i kameran, tror jag. Men alltså, det lyser typ rött. Åh ja, skitsamma. Den ska bara stå ute vid entrén, det blir säkert. Det blir säkert bra. Nej, jag tänkte den här tujan som jag har köpt. Där tänkte jag att jag ska sätta dit det här spindelnätet nu. Och sen så byta till julbelysning sen. Det här är för övrigt helt sjukt. Den här petunian köpte jag ju liksom i våras. Och den blommar fortfarande. Egentligen ska man ju plocka bort de här vissna blommorna. Så kommer det liksom fler. Men alltså, ser ni? Helt sjukt. Det här ska jag 100% köpa nästa år igen och ha här. Men det är ju sen hur jag ska få till... alltså huvudet. Så att det var en midja liksom. Jag vet inte vad jag ska knyta. Jag ska ta en... Nej, vad gör du? Ska du blåsa ballong? Ja. Och sen så ska vi få dit det här då.
God morgon och välkommen till en lördag. Jag ska på Halloweenfest. Det finns mycket med så här. Men det blir inte som jag hade tänkt mig. Men, det är lördag och jag glömde lite av er igår. Vi Halloween piffade ut och planterade, det var jättebra fest den planteringen. Av, vet du det, djungeln och där. Superfint. Och sen hade vi myskväll. Jag vet inte, jag tror att jag kanske har nämnt det i någon vlogg. Att Ella har ju noll skärmtid nu för tiden. Vi har liksom slopat tv helt och hållet. Och liksom allt sånt. Förutom på fredagen när vi har som tradition att vi hela familjen tittar på en film tillsammans. Och äter gurka och morot och dipp och lite chips. Supermysigt. Ella, ska du visa hur du ser ut? Oj! Ska du visa hur du ser ut? En liten, jag vet inte vad du är. Du har typ tre olika utklädnader. Du har en mantel som är Dracula. Och sen har du en häxklänning och en huvudbonad. Och sen har du också en spökponcho. Nej, eller har massa olika outfits här. Men jag tänker att det kan vara bra om hon tröttnar liksom. Det blir super. Och jag vet inte, jag kommer inte ihåg vad det heter på svenska. Maleficent. Jag har den här. Och så har jag det här Ellas kjol. Nej. Min natt. Sån här Ellas kjol runt halsen som liksom krage. För jag har liksom helt glömt bort och fixa klart min outfit. Ja. Men det blir bra det här. Så. Vi ska på Halloweenfest i alla fall. Superkul. Och jag har inte haft röda läppar på en evighet. Men jag tänkte försöka mig på det idag. Nej. Jo, jag tänkte det. Nej. Ska jag prova det nu då? Kolla här, alla röda läppar. Det är som där går. Gud vad läskigt. Det är fint. Min hode. Nej, det här får inte Ella ha. Det här är det bästa läppglanset eller alltså du kan köpa. Det är Gerard Cosmetic Hydra Matt. Det blir matt. Och det håller. Alltså, ingenting kan rubba det här. Det är helt sjukt. Det har varit ganska bra ändå. Så, jag tyckte inte det här svarta var toppen. Men det var liksom en svart ögonskugga och jag kände att det inte var helt 100. Men det blir bra. Och så ska jag ha typ lite lila ögonskugga tänkte jag. Jag har en som är väldigt ljus. Så jag funderar på typ den här, men den är glittrig, men det kanske går. Ja. Ja, den blir inte så lila, den blir ganska mörk bara. Men det här blir jättebra. Vi snackar om att vi är ute i sista sekund. Så, och så sätter vi på den här. Jag ska också ta lite sån här, ni vet, mascara för håret.
Alltså som håller det på plats. Egentligen, jag vet inte hur långt fram man ska ha den här. Så typ. Så. Och sen, alltså egentligen ska ju det här typ sticka upp så här. Men ja. Det här får duga. Jag hade ju förträngt att Malte skulle vara utklädd. Men så hittade jag det här. Det är min gamla outfit från när jag var liten. Men vi tänkte att det här ser ju lite ut som en clown. Så han får vara clown. Ska vi göra dig klar också, Ayla? Eller Malte menar jag. Jag ska göra dig klar också. Ja. Klara. Här är clownen. De var lite stora, men det här blir skitbra. Så då, Ayla, kom. Vi drar nu. Eller inte så här på superbra de här. Men det blir nog bra. Eller vad är det? Oj. Vad är det? Det blir nog bra. Vloggen. Glöm inte att tumma upp om ni gillade videon och glöm inte att prenumerera på kanalen för att inte missa kommande videos. Så ses vi helt enkelt nästa gång. Jag uppdaterar. Hejdå!